Basically, so many strokes, so many pats, so many belly rubs. What more can I do? I've given you extra food. How can I help you? Are you gonna flop? Or not? Arbetsbelastning är då bättre. Men vi visar då att nöjdheten verkar vara viktigare. För vi har nämligen frågat också. Chew.
Mm. Mm. Are you? Huh?